Ska vi titta på den här nu då, nästa. Bilden visar graferna till y är lika med 2x och y är lika med 1 plus 3x. Använd bilden och lös ekvationen 2 upphöjt till x är lika med 1 plus 3x. Alltså de är lika. Och då kan jag tänka att i A nu då, svaret är x av 1 är lika med 0. Alltså den punkten. Och den här punkten då, det står ju redan. X av 2 är lika med 3,54. Alltså den där x. B. Lös ekvationen mindre än, alltså 2 upphöjt till, nej, inte ekvationen, olikheten istället. 2 upphöjt till x är mindre än 1 plus 3x. Okej? Så den röda är mindre än den blåa. Så vi pratar om den här, om den här delen bara. Menar de att det är från den punkten till den punkten. Så det vill säga x är större än 0 men mindre än 3,54.